Og beinleies vil stola og trygt og Atlantic Airways i samstarve ved Førja Ungdomsra og Fråskaparseder Førja. Vel efterkommen her til O beinleies. Nå får vi i holdt vi sett naturen. Första skrånne vid liva och läsa i förjom. Här kommer Hattler av Räma in och gott att snacka om hur att läsa av Sedsnom. Efter det så har vi en klommo och att ända har vi den samlade vid Chica Danielsen som är flöveaktuell. Jag ska minna av SMS-kibanna. Spårningen där det uppgående till staten och göra av om badnagarsbøtt får kunnig om samkjent eller det uppgående till föräldrarna. SMS-nummer 503-095-095 og tykker vi eisen vi mørker av Facebook-synet til O. Vinneren han får 2 ekomerser til Rex kommande lærkvöld. Arne vi får hatt av Renne inn i studio, så får vi til å høre When I Was Your Man til Bruno Mars. Same bed, but it feels just a little bit bigger now. Our song on the radio, but it don't sound the same. When our friends talk about you, all it does is just tear me down. 'Cause my heart breaks a little when I hear your name. It all just sounds like ooh. Too dumb to realize that I should have bought you flowers and held your hand. Should have gave you all my hours when I had the chance. Take you to every party 'cause all you wanted to do was dance. Now my baby's dancing, but she's dancing with another man. My pride, my ego, my needs and my selfish ways caused a good, strong woman like you to walk out my life. Now I'll never get to clean up the mess I made. Oh, and that haunts me every time I close my eyes. It all just sounds like ooh. Too dumb to realize that I should have bought you flowers and held your hand. Should have gave you all my hours when I had the chance. Take you to every party 'cause all you wanted to do was dance. Now my baby's dancing, but she's dancing with another man. Although it hurts, I'll be the first to say that I was wrong. Oh, I know I'm probably much too late to try and apologize for my mistakes, but I just want you to know I hope he buys you flowers. I hope he holds your hand, give you all his hours when he has the chance. Take you to every party 'cause I remember how much you loved to dance. Do all the things I should have done when I was your man. Do all the things I should have done when I was your man. Hatta var When I Was Your Man til Bruno Mars. Vi vil ja enda en minne av vi har en SMS-kapping. Her til kunne SMS inn av 503-095-095 eller vi merker av Facebook-synet til O. Og svære på spørningen, det oppgaven til staten å gjøre av om badnagarsbøtt får kunning om samkjent, eller det oppgaven til foreldrene? Vinneren får 2 ergangsmerker til Rex Leierkvalget.
Och nu har vi ett Hattler av Rena läsande jag sett från här i studio. Välkommen Hattler. Tack för det. Kan du bara börja vid att gräsa en fråga vad det är du läser och sett från? Kan jag läsa och vad är det? Ja. Låt oss ta det sättna först. Så kanske lättare att Hattler Rena. 8 år gammal Hanna Mauer som född och uppvuxen i Havnene. Så tar vi student för arbetet i går utomlands som troboare. Börjar så att läsa av universiteten i Oslo för några år sedan ett fag som heter ett öde som heter kultur och kommunikation. Jag läste så i 1 år intill jag fick möjlighet att komma hem att läsa section och börja på en bachelor här i Köttmannafröje. Jag läser så nu. Och Köttmannafröje, vad är det? Alltså, man kan kalla det enska det political science. Så det är mer eller mindre läran om politik, politisk omsättning, politisk avgörprocesser, hur det hela fyra gånger, hur det hela byggt upp. Och i stort så det här. Jag vet inte om det var långt svärre än att det här. Ja, för fag har du så innanför Köttmannafröje. För fag vi har till dömes jag kan inte så halvår så har vi haft allt från politik som vi gör allt från politik, alltså avgörprocessen här på hur land för hålla sig till en annan, hur man kommer till sämjer, ölen och vad det handlar om det artiska öde som är ett öde eller ett ämne som vi upptäcker för trojna tror jag att det är allt som för har land klara att komma till sämjer med landet utan när man kommer till konfrontation och något som helst sådär. Och det här som man nu lukar som rönt där var så skulle jag och hur så finner man en sämje om kvar är ju kvart här norr utan att det kommer till en konfrontation eller något sådär. Det andra fag som vi har nu komparativ politiker. Intressant fag. Tar vi en 12-14 land runt om i världen och sammanlagt något så det är uppbyggt bäge vi stöttnaskipan om det här presidenter eller premiärminister kvartsla av ombudsman av allt det har grundlover sövnar så där man i mest och här tänker man som sammanlagt med land som i mest som Sydafrika och Ryssland och Bretland som är unikt USA och Frankland. Ja, det är faktiskt som vi sitter uppe nu och läser om nu. Jag vill gå på nämna så faktiskt nästan tror jag det här är en otroligt god sovfak och sätter något som vi som stöttar för en geisna utgång till. Här kanske sälja först nutida server som är faktiskt för vimmel öllum. Sålt om tid inte läsande men kanske hotla att vita mer det första samhället eller vita mer det första serverna så färre och pröva att komma in och ta det här som är stark vak först nutida server tror jag att det var ju så väl hur landet byggt upp politiskt, hur vi det så som vi det, hur vi det så imisk, hur flockarna är så imisker och kvart i verkligen någon öllstrujna som har om det vad det verkligen handlar om. Så som du säger så låter som att du väl där en avvis uppbyggning och du forskning och fag och så kan du välja också vid synar av isna. Här du valt förska server eller akkurat det. Det är uppbyggt så att vi det här var 30 ECTS-poäng om kvart halvår och det vill säga att fag är 20 ECTS-poäng det vill säga så har vi 3 om kvart halvår och hvis man räknar så att vi vill ta sig 18 fag på 3 år här av 2 fag till som uppgaveskrivning och den någon kanske om det är helmen att du är crowdfag som du ska ha det är vanligtvis omkring den polisfag när du läser politik och hotal alltså hur man gör uppgifter i mistanna. Ta du så bara jag tror så kan du så välja i mistanna. Ja. Men då så bara häver faktiskt och en av så tog jag så hållt det men ska se ända du så faktiskt och då börjar på nästa halvår. Ja. Är det protokoll eller alltså så du på några mata? Det är protokoll först halvår. Månliga eller skrivliga eller boar. Bäjo näga att är månligt man för exempel upp som näga dem som näga känner faktiskt kan för in till teknisk sportning då håller de med 4 grader så tar det och håller timmar eller 20 minuter och så har du en skoluppgåva här som du får en hemuppgåva att skriva en att välja så vad ämnet att skriva en på kanske 15-20 så gör och så fäst du så och får svära uppgåvan sättne och så har vi en skoluppprojekt här som kanske sitter 5 timmar och skulle skriva utan hjälpa på. Är det lukka som Amina skulle att ha varit träckt eller det så att man kommer upp i öllum oansakran? Det måste rönten vara det träckt. Alltså du kommer så väl en sportning och så. Ja, han menar fatcha. Alltså fatcha nej det ska upp öllfak. Okej. Alltså du ska klara öllfak och hvis du klarar fak så måste du ta dem matter annars har du snack poäng till att klara utbildningen.
Och hur ser så vi uppgåvan och när kommer man så till att skriva så här stora tryck vi uppgåvan där kommer man till nu då så halvåret här som sitter inne nu att alltså då är det bachelor upp alltså uppe i vintern nu. Ja, jag vill ju nu i sommar. Så jag sitter och skriver bacheloruppgåvan nu. Och det är så halvår sitter du och skriver henne. Så då är det ett halvt år från att du tog första man är halvt år, ja. Och här vill du ägna ävne och allt själv ett land. Man väljer ävne i samråd vi en lärare som du färd från skolan. Och så arbetar som det menar själv. Samla data in och skriver och öllastast arbete men öllastast arbete tror jag att man väljer ju själv ävne och tar man ju inte tror jag och Lisa i mig så borde man ha något så grejt huskot om vad man atlar skriva. Så länge är jag så uppgåvan? 30 så. 30 så är. Det är inte så nästa det vanliga uppgåvan lite mellan 15 och 20 så. Det blir då till mig. Ja, det blir harslöv. Nej. Och hur så vi tog när bacheloruppgåva. Jag hörde du skriva om 3 på utav valtet eller jag var äcklig avhårs. Kan du fortälja sig om det? Ja. Det var så att 1945 finns vi den nya lov i förrän som är styrelseloven. Hon lägger grundlägg hur valtet bytte förrän på 3 immens völd, men hur löktingen fungerar, hur landstyret fungerar, hur det fungerar mot väskor och så att det. Tror på valtet hvis man sätter det öl enkelt upp det var med oss om Montesquieu en fransman som var i England och kan det hur det där fungerar hur allt fungerar här som mätte det bästa man kunde göra för samhället var hvis man hade 3 völd som var jämnbytes och på tammatan alltså totalt makten som det ut och tror jag pasta på tammatan var makten inte en person ja så det var inte bara konchen och så kunde göra som man ville men han har 2 ära pasta som lugga som kunde arbeta mot honom hvis han blev för diktatorisk då. Ja. Och tar bort så upp i ta ena valda som heter det dömande valde och så ett vald som är att det utdömande valde och tar bort så upp i 2 det utdömande valde och det lågande valde. För mig vill säga över att det dömande valde har vi som så inte vi agerar till det angst. Men alltså det är det här men vi kunde som så inte agera vid. Men 45 kom så nytt lov som gjorde reglerna för att han hinner valten till utdömande och det lågande valde. Det utdömande valde är det som vi vanligtvis säga är landstyret. Det är här som arbetar vi lån och implementerar lån i samhället och ja faktiskt gör det som det lågande valde väljer. Lågande valde det här som gör lånar, små lånar. Och det är i princip någon lökting. Och jag säger lökting i princip något till det här som en uppgång ut på att det är att lokalisera vad det lågande valde vill lägga någon ner. Styrelseloven så lägger upp till att det lågande valde det är ständigt grejt första paragraf i loven är ständigt lågande valde ligger till löktingen och lögman i fälla. Lögmannen tror jag att han ska godkänna loven och han kan lägga veto mot loven om man vill och skriva ut några i standa. Men det som är så kan det. Och det som uppgångar som man går ut på att det ska lokalisera passar det. Alltså här var vi där tror på det var allt ligger det lågande valde till landsen och det är löktingen någon. Och här tar första som ger en kvantitativa analyser det vill säga att samla haktullen samla ett låg uppskott som är lukt för tinge som 4 och 5 fram till det. Hittar kvar det kommer fram det kommer från landstyrelsen eller om det kommer från löktingen eller om det kommer från minluda samgångarna eller om det kommer från anstövne alltså här är 5 möjligheter. Och hur det så ettnas om det är samtyckt utan brötningar om det är fält om det är blivit sylta på en kramata eller om det är samtyckt vid brötningar. Och på tamata så inte så kvar kommer till låna som blir samtyckt av löktingen och kan komma därifrån. Och här visar sig att om 55% av utlom lån som kommer rökna löktingen till komma från landstyrelsen. Det ser du häver så att utdömande vald som ger små lånar eisne, alltså på man kan du säga att det har det lågande valde eisne. Och det här som spårning om det här är gjortarna, men det här som jag har liksom fram till och det här som flest tidigare har vi samt om det är att han skipan som det här var i förra med det som kallas parlamentarisma som mest är att landstyret kan sitta vid valde så långt som det inte har möjlighet att möta sig. Hon lägger upp till att man ger avtaler utan löktinge, ja. Alltså det vill säga att till höra det så ofta att det lustar efter fjällmedlen till lustar ansvar politikerna och det här skälda som att jag vet inte det slags vi out genom samgångar som bara så till röknarna och tar hör man om så kvar sitt i landstyrelsen så hör man det här kritiken och det visar sig att parlamentarismen håller lägger upp till det att avtalen vi tar vi gjort det utanför löktinge det vi gjort det ett annat ställe
Och tog tar man inte så nek om att ta sig på som vi har var inte snacka trupet vald men mer en samma renning av valden och babom. Är det också kontroversiellt ämne att affärer vi? Nej, jag håller det flesta är grejer utan men man tar sig vars om det. Ta trupet av allt är ta ett öl romantiskt fotak att man luggar som hevet man klarar att hålla en skak mat på en kramata men och jag håller ölne luggar som välskor ut i huskotten och då kallar man att man hevet trupet valta men det visar sig lugga som att det är ju väl att ju ta lite sin evangelia vi tror ju på att vi har det. Nu ser du att 55% av uppskotten som vi har samtidigt det kommer från landstyrelsen men det kan också spela en stor spårning alltså vad är det så uppgåvan till luktningen för jag har vid det lukting. Ja, god spårning. Ja. Lukting till kan vinna till första alla det lukting som bestämmer vad sitter i landstyrelsen. 8 år från luktingen så kan landstyrelsen släcka sitta. Och tog hävde ju att Taylor uppskott som kommer till ofta blir godkänt av luktingen och sälja förmånen av minst locken som i system det här bestämmer ju locken om. Och men så här var det så här var vi ju rätten alltså att låg uppskott kommer och så vid ju där och ta brötingar så att nägga uppskotten som kommer röknen till färre röknen några brötingar kanske inte så stora atlar men alltså ta färre som röknen några brötingar och det här stäffas så låg när det är luktingen är ju också alltså det är direkt av folkvalda och komma. Det är verkligt att det till kan teacha som att istället för att ta det mandatet som du får inte få välja någon till att stora land någon så gör det bara vi är till några andra folk som sitter landstyrelsen. Alltså ligger det inte ett ordentligt arbete ju när alltså jag kräver det inte ja det är jag som en jättestor uppgåva som du säger att då teacher nästan ett mål i jagten visst inte. Ja, jag fortalte bara om hälften uppgåvan. Så det och vad värre. Det var första pass. Nästa passen kommer vi så att det ska ta sig vi tar som har smuja låna, stor som låna. Tar som politiker och tar sig vi förande politiker som kanske kunde vara ärliga och säga att skipan fungerar shortliga. Tar sig folk i ämbetsversionen och ska ta sig vi en 20 folk att rätt som vi ska få meningarna från och så kunna plus så läser om lei 1500 sidor till uppgåvorna. Så det är ett större arbete men det är ju intressant så det är stort lite arbete vi. Men det är den enaste uppgåvan av hela släet, den enaste. Det är den enaste uppgåvan hela släet. Okej, så det är ganska överkomligt. Ja, enaste. Men alltså det ska sägas att det är jag halt inte de flesta uppgåvorna är inte så länge så hinnom helt. Så nej. Det är bara som blir så förälskad i det ämnet någon. Men du säger att du hur är det så vi för en politiker som och du säger att det kunde vara ärligare. Nu att arbeta vet du det alltså följde du kommer till att checka några tattnar att se att electing faktiskt inte jättas det ska alltså ja. Det är den låter sannolikheten. Det kanske vi har synkt att se det. Ja. Jag har yngst electing jag kunde checka mer karaktär som en lower gerande instanser men ägstna som att här torrt över starka mot landstyrelsen. Trubladgen är som jag sagt Arden att hvis här är starka mot landstyrelsen så blev det ofta samgångsligt tror jag att här är ju här som bestämmer vad sitt landstyrelsen. En period som var intressant från 85 till 2004 att ha fulla samgångar så att alltså ta hände det ju ofta när luktingen sände landstyrelsefolk hem missalligt och annat. Ett lukman gjort det där. Det var intressant tog ju till Lucas som tar viskar det som har lagt in kanske vara sin störskar. En annan intressant tog ju till att han minlade samgången satt. Ta måtte lukma ut och få avtalet lära. Ja. Det som är vantar så att ha väl Lucas som en uppskott kommer röknen från luktingen någon som var röd luktingen någon stilla när kort fram ansåg när minlade flockom eller att ja, men alltså det som hände väl jag någon var bara att en rikva maldom aldrig blev utgjort attention att det blev bara sulta i. Det viskar som att det viskar nästan som att lagt in salt lämme med en minut gång ganska att tror jag tar var det politiska lockarnas vanliga sitt upp lagt in någon tar så ut landstyrelsen och bestämmer vad skulle göras här på en helten att röra sig på lagt in. Ja, men nu gör det nästan som vi röna är folk från affärssätet här liksom jag arbete men hur är det gänger alltså hur kommer vi för att snacka om vassler och Anna har ditt neckball och sort. Ja, alltså det är nu är jag akkurat han balles mest själva men nej alltså det är som vi snackar om alltså to have
Det följande i början hever du man rönner genom ballen i med man rönner genom sammankomster. Och det följande som möter uppta är lika som de som mötas näkt resten av åren mest. Vi är några fall som mötas ofta till mest. Och det är liksom de som i början har varit som vi vill att gärna vita. Så det ser man nu i Skottland där så det ser man här att de som inte möter upp i början alltså det blir ofta inte det kommer ofta inte vi sätta en tog till att det kommer aldrig att känna hinner personerna där. Och så ska jag säga att för är en serstå på tammatan att ta du läser för det heter allt kontaktväskor så den. Alltså du behöver sig inte färre och få den att vinna skolan och då att du har alla dina gamla vänner, du har alla din familj, du har snacka göra för vänner. Men så det är faktiskt vad du själv gör vet. Så du kan vi med alla fall läsa sig från här för Ja, tack kan det. Jag tar så alla ska så hålla fältet veck. Nej. Hade jag aldrig för att tacka för det. Det var ordentligt spännande. Jag finns det gå ett med uppgåvan. Tack för det. Nu får vi till ett lä. Det var It's Time to Imagine Dragons. Don't
Ja, det var sangren til Imagine Dragons It's Time. For en for å minne akkurat SMS-skipa. Spørningen der det oppgaven til staten å gjøre av om badnagarsbøten får kunning om samkjent, eller det oppgaven til foreldrene. SMS-nummer 503-005-005, og tykker nesten vi mørker av Åsynja av Facebook. Vinneren ferd 2 egangmørker til Rex kommande leierkvöld. Psst! Men still åkorste, så først du avslåtter kring alt landet. Beinleies vil stola og trygt og Atlantic Airways og i samstarve vi følger ungdomsra og fråskaparseder følge. Veist du at din lærere kan bøylegge bøyligere skolebøker til tøyn og tøyne vinner? For ikke alt av fotlandprøys så du kan spære flere 100 kroner. Les meira og o.fo. O til fremme for leseromkvarve i følgen. Gåan dagen, gå lesande, gå ungdomar annars. I atter vi mine åkvast og klummo. Hesa for ferja tåsa om en hending som var utfyrir i Systerviko. Mærdamar vel at dansa. At dansa og syntja. Det har vi gjørst siden jeg var småkjenta. Det kanskje ikke løye, til mamma elskar at dansa. Hon platte at senda innstyr til innstyrløtna da hon arbeidde av flægavisjonen av Glivron. Hon sang og dansa medan fiskuren ferreist kjøtt fram vid samlebanden. Så leius drep hon longo tøymannar av flægavisjonen. Allikevel orska hon å lære meg å dansa og syntja da hon kom heim. Så leis var min oppvokster. Nå jeg gommel, tøynar brøttar. Mamma arbeidsles, tøy ønsken fiskur a få. Det sinter kjeiligt, tøy det kan være ringt at få endanar a drukka saman. Tøy betur pengar bara pengar. Tar koma og færa, men okkara glede kjemur fra danse og tonleidje. Tøyskild fikk jeg eisne velsignelse fra mamma ta I spurte om jeg kunne færa til havnar og I dans. Jeg og vinkonar fåru til dans skurs høsta. Vi hona okkon overførst, men det gikk ikke langt tøy av vinkonar kvorvo ur reaksjon. Ter høtt å skriva og smsa vi sjøykon av Facebook, så nu måtte ter vita hver doer var utheimen. Jeg tømte ikke at genga at han var som en ånder badnagenta, tog jeg ville sjølv sleppa dansa. Jeg var ikke mer enn komen av dansegulvet, ta vaktene byrja å fylla dansegulvet vid stolen. Troe og må stilla sinne av vaktene kjemta om, men fann kjøtt og del at hetta var ræmast I olvare. Vi slupp ikke å dansa, tog annars fingo eierne tropolegar vid løkkreglene. Det var strøy vi onkra lov fra 1920. Onkur vil de enda være vi at det var der bajer ur myfløsjonen, Jenis Avrena og Bill Justinsen som var etvolden til at ongen stappa dansa. Samvers teimenbauen det best og kristen og hedningar I dansa av påskon. Jeg gjørtes ikke sørst bilsin, ikke sørst illsint, ta I hørtheta. Jeg kristen. Jeg ikke vi kvørst ut kyrkjo, men det ongen som skal sia om jeg slipper å dansa eller ikke. Tøy dansor størsta gleden I heimen. Hon gjør sorg til glede, hætor til kærlega. For mamma at smula med en arbeidsløs I herjar. Jeg hei bare yngst at jeg slapp å dansa vid Bill og Jense. Greit heimon fra hvordan stuttligt det å dansa. Vurs heimon hvordan livgivande det til at 2 mennesker gjeva seg til rytmer og tonleik. Jeg hei bare yngst at jeg kunne vurs heimon at det ikke nega samsvær mellom å dansa og religion. Tvørstrømmåter. Dansor og religion fylgjast heldur hånd og I hånd. Samma gjer. Jeg færre framhaldande at dansa kvønda. Og han sa om det postur eller ikke. Vånande det flere som kommer å dansa ved mer. Tøy det ikke lykka stuttligt å dansa ensamhet som det ta I danse ved smulande mennesker. Blojar helsane dansande Yes, det var klomman I det.
Jeg vil lukka minna av at öll kunne skriva en klumme inn til okkon og Facebook-synet. Öll som har et hjertesoft, det kan bare være negativt og positivt. Öll er velkomna å skriva, og det er sånn de anonym, og vi får egentlig lese det opp. Og når vi får søster Justin inn i studio der, Tjikva Danielsen, så får vi da spela et til det. Det er Monsters and Men with Little Talks. Old and empty house. So hold my hand, I'll walk with you, my dear. The stars creak, I should sleep, it's keeping me awake. It's the house telling you to close your eyes. And some days I can't even trust myself. It's killing me to see this way. 'Cause though the truth may vary, this ship will carry our bodies safe to shore. Well, tell her that I miss our little talks. Soon it will be over and buried with our past. We used to play outside when we were young and full of life and full of love. Some days I don't know if I am wrong or right. Your mind is playing tricks on you, my dear. 'Cause though the truth may vary, this ship will carry our bodies safe to shore. Don't listen to a word I say. The screams all sound the same. For the truth may vary, this ship will carry our bodies safe to shore. You're gone, gone, gone away. I watched you disappear. All that's left is a ghost of you. Now we're torn, torn, torn apart. There's nothing we can do. Just let me go, we'll meet again soon. Now wait, wait, wait for me. Please hang around. I'll see you when I fall asleep. Don't listen to a word I say. The screams all sound the same. Though the truth may vary, this ship will carry our bodies safe to shore. Yes, nu har vi Tjikva Danielsen vi åkner i studio. Velkommen, Tjikva. Jo, der. Kan du be deg komme nærmere mikrofonene? All right, ja, her, Surska. Ja, hatt det super. Cool. Hei, velkommen. Jo, takk. Tjikva, hva gjør du? Hva gjør du her? Jeg vet ikke, men han skrev til meg, bare med kona, og sier, jo, det er cool. Men det som han spurte om, det er om man ikke kunne komme om han og fortelle sin om fløvene kommer. Jeg hadde ganske først du skal begynne å fortelle hva du er. Alright, jeg er Tjikva Danielsen, 22 år gammal, født og oppvaksen Torshavn, og jeg bor kamerater. David. Hva gjør du til daglig? Til dagligt kører post. Til reallt hyggligt. Jag vill säga att det är ett hyggligare arbete i världen. Till en sån paraglider i Rio. Det var en sån för uppe fjällen i Rio kvanta. Och så kommer så folk som omgående prövar för så får man börja sån dragavanger.
Och så flyger man bara över Atlanböjen. Så ändrar man ner stranden så 5 minuter. Så det är det enda som fighter när man på smör. Det är så som är mer hyggligt. Okej. Man är bara för sjön Atlanten. Ja. Och allt nekva hälften av flöden jag har gjort och jag är som bilen och ner på bilen. All right. Det är bra Hovers. Du inte och jag heter då studenta. Det här är ja. När var så lever student. Jag var lever student i 4 sommar. Då tog jag det självsande. Efter det var bläggar ur 3 sommar 4. Då jag blev faktiskt bläggar sommar. Det är en sån solskensdag som är där så kommer någon där. Så innan kontoret direkt där någon. Vidare väl, jag vill in ofta. Det tycker vi väl. Så säger han, hes för gångslag, hes först ut. Ja. Så får jag upp i flashen och hämtar mina färdigheter till packa samman för han. Det var lust. Men du klarade det lugga väl. Kjolesande. Ja. Upp och i kvät. Hvordan kom fagom? Upp i 11 rönton, skrev jag under munnen. Det är fett. Det var skeg. Det är så hyggligare för jag försöker sjåan ganska att man skulle studera. Ja, jag vill inte det studera snäck. Jag centrerar inte på att komma man där och kvänta och liksom att och inte veta vad för hända. Okej. Vi ska faktiskt skulle upp men det är inte böcker för. Ja. På det är inte liksom vet. Nej, jag vet inte för jag har sett böckerna jag kommer till mer nej. Ja, samma här. Tycker vi ja, nu är det flow aktuellt. Och jag vet hur vi Gypsy Train för. Är det där än? Eller existerar Gypsy Train än? Ja, jag skulle ta som Gypsy Train där. Nej, men flow är inte. Det Gypsy Train är inte aktuellt där nu. Men jag kan säga att jag är rätt går vi att man bara kör Gypsy Train och vi har haft det stolt samman. Och samman vid timon satt jag kvällte till sövan om flöna. Ja. Så vi där kvällte till om det helt annars sent och så vi bara chilla över hem som är som vi ofta gör det till dörrskajen. Och så knappt jag så hugg säger vad ska man? Du har studsosan och du har ett iskingasan och du har en flöv ut där. Du borde ju ut samman allt. Baff! Så säger jag, ja. Så säger jag vi med självan, ja, det borde jag. Och så säger vi alla, vad ska jag finns det 20 så ska nära du. Så det är okej. Så fortalte det. Och det har jag arbetat på att lyckas igen. Okej. Och nu för några veckor sedan, 3 veckor sedan och där, så ska allt det. Då får du studieblock och kör den flöv på tvartier. Vi mun bältje. Tun bältje, du har en bälk? Ja. Ja, okej. För jag håller ner en annan sedan, så säger det så får jag igång så fann jag folk. Jag ringde min kamrater som är rädd och går tonläggare resten. Ja. Så hemma ska vi försöka så det är och så började jag vänja och så började jag spela konserter. Och spela några konserter, 5-6. Så får du studieblock för några veckor sedan. Och kör den flöva på tvartier, mixarna på tvartier. Hur stor böcken jag där, hur snäckor är det? Till Per Ingvald Högård Pedersen spelar trummor och Boja Latchne och Jan McAven spelar gitarr och Karl Andreas Stora spelar bass. All right. Och du är sångare. Och jag är sångare. Och det är dina egna texter. Det är mynda som jag skulle för jamma där. Okej. Så spelar det här allt. Och jag syns. Vad kallar du flöna? Allt projektet är namn är The Absent Silver King. Och det är Bulkern och det är Uka samman. Arvidjad. Hatte är hans spurning som är för kvar. Men det är så att det är en referens till Scholl-biografin av Patty Smith som är relevant. Och här ständer så ordna. Det är faktiskt en referens till Andy Warhol. The Absent Silver King. Okej. Och det här är bara jag är cool och så brukte det. Och tar vi enkelt att säga. Helt tack för det. Man får några dåliga spurningar. Ja, det är ganska så, ja. The Absent Silver King, okej? Ja, nu har vi skilt allt. Ja, Boja. Jag håller det. Så faktiskt börjar section att dricka absint. Nej, det är faktiskt det är inte absint, det är hin fravarande Silver King. Okej? Ja, och absint det gör. Ja, nu har vi att höra det. Att lösa inte dricka. Vi hade stoffer, okej? Okej, vad är chankran så det kan så lukka som bölka tonlegend? Jag vet inte. Nej, okej. Jag blir hvis jag spyr med jag ska skriva också så är det soul, blues, jazz, noise rock. Oxford. Okej, så det lukka som en
Ja, stor det är blandning. inspirerat sån gammal tonage, sån gammal utgåvan från länge sedan. Ja. Så. Och vi är en modern twist. Först att ha så konserter i samband med att du kör flöna ut. Alltså vi vunnit cement fucking lustigt det ner. Vi vunnit cement sista veckan eller för 2 veckor sedan. Okej, gör det där. Det är så fint. Det måste. Men ju största time. Nej, jag är inte väldigt cement, men jag skulle att lucka med dig. Men det var cool. Det var viktigt att när vi spelade Löven så vunnit cement. Ja. Det var faktiskt att så var betalt. Det kost. Ja. Det täcker ju prisen och just Stuttgart. Här ska vi ta upp så här vi Benjamin Pettersson som högt älskar och genial. Men spurningen var först att det här var konserter, alltså samma. Nej, vi förspannar inte tror jag. Ångest alla. Nej. Jo, vi ska spela G och vi får sig att gå konsert och allt så där. Okej. Fett. Jag gläder mig till det. Ja, vi måste få lust att alltid ta gott. Men hur svårt då förlorar vi motigen är de till öll folk för ju medla. Alltså det här är en kommersiell success av rank det är oss. Det här är det som alla andra för att sitta hemma och spela. Alla andra sitter binda till. Ja. Ja. Det är det nog inte. Hon är reellt ärlig och hon är reellt rein. Vi får bara in här och spelar allt live in och systern gör vid och systern är vid och heter spelar vid. Och nog så hardcore vi står. Okej, ja. Och är sen reellt chilla är samtidigt i Örnstad. Ja, så räkar det nog stora mat på klockan vid. Det vill inte mätt, men man kan ska ankra med lustigt. Jag hade att vi skulle spela en sång där bara så då lukar som cool. Så kommer folk själva släppa döma vad det är allt. Cool. Vill du presentera ett läge där? Gärna. Snitchangren är Colin Fleming, The Absent Silver King, han heter Cold Hands. Och det är mixa och upptäcka live och studio block och ta sig att det är äntligen jag manglar ända på master. Och här kommer Cold Hands vid The Absent Silver King. Baff!
Yes, det var läge att trycka och nu flövne som heter Cold Hands. På jag vet helt om det. Alltså, mer om det att förnöjlig med det helt annat också. Ja, det är inte inte akkurat det som jag plejer lustigt vanligt men helt inte akkurat det. Men jo, att vara. Slash galt om man hör det. Ska vi få läsa några SMS på uppkött och vi ända sändningen och så finner vi tar vinnare 18 år. Ja, ska vi stämma? Jo, halta. Så lägg bara ut. Ja, spurningen han var som sagt om till uppgåvan tja staten någon eller föräldrar och ger är om bötten skulle få kunnig om samkänt. En svärar här staten nöjst att gera tog den vanliga kristna familjen som är de flesta ger inte vitt alltså det för till hater och nyrackan mot samkändon. Så det här sen är säger att badningar ska göra också vita eller staten. Här är en som säger akkurat över att det är så sannolikt uppgåvan till föräldrar och det är så här flera som säger att det är uppgåvan till föräldrar. Det är fullkomligt upp till föräldrar sen det är till evilest för en socialistisk indoktrinerande folkskola här föräldrar och avers kan ha. Ja. Ja. Det kan nog vara en. Vad? Kan du se bilen? Så det är om jag tror vi hästarna som mest nog passar men det är rätt för en som passar att mer nu finns en parkeringsplats. Därför så switchar man eller därför mer så switchar man. Ja, fett. Det var första parkeringsplats i Lövnon så det gör vi. Jag vill öla dona lite parkerat. Det är så nice nu. Där kan jag släppa sig. Jag släpper det på sin. Här är ett ölalängt. Jag har alltid tätt till och så ända vid. Och där är den näck för mig framme att här i ordna människor är samkänt för faun och så gör det att ta på. Samtidigt folk runt i hela fjällen hetta än att komma fram vid sin drifton. Det var flowsligt och avvikande. Och där vill det ta så mer om tinchen och till mer och mer normalt att som poppa fram som samkänt. Sjön där ångat jag tulja att bötten höra om slukt till skulle föräldrarna sätta en lära till människor till som inte ett över sitt liv. Lukas som att det är kunna om imiska normer, värdier och religioner. Det är sånt gackligt och männande. Så hälsen menar jag starten väl kan kunna bötten om det här. Så hälsen vill så alltid där jag som det är flera fria än emot det. Korsfall sampars sms någon. Ja, men du menar kan du ta vikst då? När planen? Jag ska till arbetsrex lägerkvällen. Så det som vinner biljetterna är till sms-chippen till släppa köpa från mig barnen. Ja, nå. Vad ska du? FM? Nej, jag ska faktiskt utöka. Lägga. Ja. Så ja, det blir spännande. Men så inte är och alla lustar där går ett på. Tusen tack för det men det var med hjärta det gör det. Men till annars värst ska det och finns ju det. Det görs för fisk för. Nej. Jag finns blowjob. Men det är så inte blowjob skilt på tandförstand. Jag var hatt noll. Jag var blowboy. Ja, det är blowboy. Så jag har en sorts lite så här armen. Jag har provat att blow för fisk för. Ja. Och som jag skilte av time som arbetar så är det några som stadigt törvra. Så Sean det där allt som för Nick. Det borde utfört just. Jag som blowjob. Det är det cool. Det är så dagens skåde gärning. Ja, man är ju gå sammanskatt men det är så helt säkert. Ja. Nå, men vi får tacka Ödlundström för det sms på och det har fyllt vid det. Och jag hade vi får ända här. Ja, jag kan nästan lycka vid mig till att jag vet om ett tilltag så det är så gott att vi vikskjöft men det är så för nästa vecka här i havn. Och det är så det som heter klippfiskaffär. Det är stort firma som är vårt. Ja, jag köper biljett lite. Jag har aldrig öd på det färre. Stolat till första. Ja, jag har sett mig 4 affärer men jag har inte köpt biljetten. Nej, det är absolut öliga spännande. Och här är en biljett rätt. Så vi tackar för det och vinnaren är sändningen vi har kontakta er på ett efter. Ja. Sändningen det. Vi ja, det var det här för det och vi hörs efter. Yes. Om en vecka. Hörs nästa vecka. Open Lies, vi stolar och tryckt och Atlantic Airways, i samstarve vi följer ungdomsra och frosk.